Hej, jag heter Miriam Olsson. Jag är 23 år från Skåne. Och jag vill berätta om idag att Jesus har befriat mig från psykisk ohälsa som jag led av från att jag var 9 år till 21 år, 12 år av mitt liv. Jag kämpade med psykisk ohälsa. Och jag har sökt lite på YouTube nu och vill så här veta mer liksom om... För jag vet att det är så många människor som kämpar med psykisk ohälsa. Så många ungdomar speciellt. Och jag känner verkligen medlidande med alla er. För att jag har gått igenom samma sak. Men jag är här idag för att berätta att det finns frihet. Jesus kan befria dig. Han vill befria dig idag till och med. Det finns hopp. Du behöver inte fortsätta leva så här. Jag brukade vara en helt annan människa. Jag har alltid varit en väldigt blyg människa. Eller inte alltid, men från när jag var 9 och från när jag började skolan. Skolan var grunden till mycket trauma för mig. Och mycket där jag kämpade socialt. Och jag kämpade med vänner. Och min identitet, vem jag var. Och det kändes bara som jag kastades in i hela skolsystemet. Och sen, det slutade aldrig. Liksom. Det var en karusell som bara gick snabbare och snabbare och snabbare och snabbare. Ända fram tills typ efter gymnasiet när jag bara slungades ur skolkarusellen. Och vad har hänt de senaste 10 åren? Jag hade ingen aning. Allting hade bara gått så snabbt och så mycket hade hänt. Men det jag kämpade med var att det var mycket trauma, mycket rädsla. Jag var livrädd för att ta sprutor och för att gå till doktorn, sjuksköterska, tandläkare, allt sånt. Det började med en traumatisk upplevelse jag hade när jag skulle ta blodprov när jag var, jag tror det var typ 6 år eller någonting. Och det började en rädsla i mig som sen infiltrerade mycket av mitt liv. Men jag, när jag tänker tillbaka på min uppväxt, min barndom, speciellt i skolan där det var mycket där som min kamp utspelade sig, också med kompisar. Det var när jag var själv kände jag att jag kunde slappna av. Då kände jag att jag var trygg. Jag var trygg när jag läste böcker. Jag älskade att läsa böcker. Fantasyböcker, tjocka böcker. Jag läste så mycket. Jag älskade också att kolla på filmer. Det var ett ställe där jag kände mig trygg. Jag kände att det var ingen som pressade mig och som krävde någonting från mig. Och jag var tillräcklig. Liksom det kändes som att jag var accepterad i böckerna och filmernas värld. Det kändes väldigt välkomnande för mig. Men i skolan så var jag väldigt blyg. Jag var väldigt tyst. Folk sa till mig att jag var blyg, så jag blev typ det med åren. Och jag kämpade med känslor som jag inte riktigt förstod var de kom ifrån. Jag var bara 9. Så jag visste inte att allt det som jag kämpade med faktiskt hade en andlig rot. En andlig orsak till varför det här hände. Det var faktiskt från generationer tillbaka. Som jag vet att min pappa också har kämpat med. Och min mamma och deras föräldrar i sin tur har kämpat med. Speciellt avvisning. En stor grej som verkligen har definierat mitt liv. Till stor del är att jag har känt mig utanför. När jag växte upp. Jag kände mig utanför helt enkelt. Jag kände mig inte välkommen. Avvisad. Och det var inte jag. Utan det var faktiskt djävulen som talade till mig. I mitt sinne. Och sa du är tråkig. Ingen tycker om dig. Allt du säger blir bara fel. Du är så konstig när du pratar. Ingen vill lyssna på dig. Det är bättre om du bara går ifrån den här gruppen med vänner. För de känner sig mer bekväma utan dig ändå. Du har liksom en awkward stämning som du för med dig var du än går. Var lögnerna som djävulen sa till mig i mitt huvud hela tiden. Flera gånger om dagen. Under 12 år. Och det blev inte bättre med åren kan man ju bara säga. Liksom, det blev värre och mer intensivt. Och det blev mer komplicerat ju mer jag försökte liksom vara mig själv. Samtidigt som de här tankarna var i mitt sinne. För jag förstod inte liksom den andliga kampen. Och jag förstod inte att vi faktiskt har auktoritet över djävulen. Som Jesus har gett oss. Så jag höll med de här lögnerna. Och nu har jag lärt mig att vi måste använda vår auktoritet som finns i våra ord. Och och tala och säga. Ingen rädsla får vara i mig. Jag är inte avvisad. Jag är älskad av Gud. Liksom,
Och allt det hände där jag mötte Guds kraft på Fivefold Church. Pastorn där heter apostel Catherine Crick. Hon är numera min andliga mamma. Och det är den kyrkan jag tillhör nu. Och jag lever i liv i överflöd nu. Jag har inte de rösterna längre i mitt sinne. Jag är fri. Jag har så mycket frid. Och så mycket glädje. Och helt inombords, det känns så annorlunda. Jag brukade vara så tung och så förvirrad hela tiden. Liksom jag visste inte vad som hände, jag förstod inte. Jag kunde inte tänka klart, jag kunde inte tänka. Jag förstod inte vem jag var. För djävulen bara ljög så mycket och typ så här försökte förvirra min identitet och allt sånt. Jag kände mig så otillräcklig och jag kände mig att jag inte förstod och att jag aldrig var tillräckligt bra. Men från utsidan så var jag en helt vanlig, snäll tjej. Snäll är ordet, om man bara skulle stämpla mig så skulle de flesta bara beskriva mig som snäll. Ni vet sådana här när man ska skriva komplimanger om varandra, typ så här uppmuntrande saker. Alla skrev att jag var snäll. Jag var snäll, jag var tyst, jag var jätteduktig i skolan, aldrig några problem, aldrig någonting sånt. Men inombords så mådde jag inte bra och jag vågade inte prata om det med någon. För att jag kände mig bara jättekonstig och det kändes inte stort. Liksom. Också någonting som djävulen ljög för mig var att jag inte var värdig att få hjälp eller att bli uppmärksammad, att jag inte mådde bra och att det som jag kämpade med inte var så farligt egentligen, utan att jag bara behövde lära mig att leva med det. Liksom, det var inte som att jag hade typ cancer eller någonting, utan det var bara så här tankar som jag kämpade med i mitt sinne. Men grejen var att det blev tyngre och tyngre varje år, och jag tror att om inte Jesus hade räddat mig och dratt mig ur gropen som jag var i, så finns det en stor sannolikhet att jag hade begått självmord idag. Att jag inte hade funnits här idag. Jesus bröt in i mitt liv och han räddade mig. Och han vill göra detsamma med dig och han vill ta bort allting. En fråga som jag bar på i många år var om det är verkligen möjligt att bli fri. Möjligt att inte uppleva den här rädslan som jag kände varje dag. Möjligt att inte känna sig utanför och konstig när jag var bland andra människor, om det ens var möjligt. Och jag är här idag och jag kan säga att det är möjligt. Det har hänt för mig. Jesus har gjort det för mig. Han har räddat mig. Och jag har varit en kristen hela mitt liv. Jag växte upp i kyrkan, men jag visste inte att Gud är en Gud av kraft och att han älskar oss så mycket att han vill befria oss från depression, ångest, panikattacker. Jag led av panikattacker också. Jag ska berätta lite mer hur det var för mig när jag var bunden och när jag verkligen led. Så jag skulle säga att jag hade depression. Jag kommer ihåg en dag när jag kom hem från skolan så kände jag mig helt tom inombords. Jag bara satte mig ner på min säng och bara, jag förstod inte vad som hände med mig, men jag hade ingen lust att rita som jag brukade älska att göra. Jag hade ingen lust att kolla på en film, jag hade ingen lust att läsa, jag hade ingen lust att skapa musik som jag också tyckte om mycket. Jag var bara helt tom. Det kändes som ett gapande tomhet inombords och jag blev typ rädd för mig själv. Jag bara, vad är den här känslan för någonting? Men det är på insidan, så det är så svårt att förklara för någon annan. Och det är så svårt också i det här landet, så är det mycket, mycket normer och mycket press från samhället. Man känner att man måste vara på ett visst sätt, man måste vara normal för att ingen annan kämpar med de här sakerna. Men sanningen är att alla kämpar med de här sakerna och vi behöver Guds kraft helt enkelt. Det var precis det jag behövde frihet från det här som jag hade gått och burit på i 12 år. Och efter 12 långa år så blev jag äntligen fri. Så jag kämpade med depression då innan. Också mycket när jag gick i skolan. Jag kände mig osynlig. Jag kände mig oviktig. Många raster från när jag var 9 till när jag var... Ja, alltså helt ärligt talat från 3 till 9 i grundskolan. Årskurs, så var rasterna hemska
för mig. Jag hatade rasterna. Usch, jag avskydde rasterna. För att det var så jobbigt. Jag var, oh, nej, jag älskade, eller älskade, men jag tyckte mycket mer om lektionerna, för att där var det så här, okej, det här ska du göra liksom. Här har du liksom kursplanen, här har du uppgiften, gör detta. Och jag tyckte det var så skönt, för att man visste liksom vad man skulle göra. Men sen på rasterna, jag var så obekväm med liksom vänner och liksom lekar som folk i skolan höll på med, och sociala spelet, och man skulle vara cool och populär, och jag var definitivt inte cool och populär. Jag var så förvirrad. Så i trean kom jag ihåg att jag hade ett hörn utanför den här tegelskolbyggnaden. Det var liksom tegelväggar runt, och där stod jag de 15 minuters resterna. Så bara stod jag där och väntade på att resten skulle vara över, och bara tänkte. Jag stod och filosoferade och tänkte, för att jag led så mycket på insidan av avvisning, av känslor. En sån starkt moln, stort moln över mig som sa, du är inte välkommen, du är inte normal, folk tycker inte om dig, basically. Men samtidigt så hade jag ju vänner. Men detta pågick fortfarande. Liksom, det var inom mig en så stark röst och en så stark övertygelse inom mig att jag inte är välkommen. Och det verkligen hände över mig. Ja, ända fram tills jag var 21 år. Från 9 till 21 år så blev det här bara. Det visade sig på olika sätt. Sen när jag var äldre i högstadiet så... jag hade andra platser också i skolgården som jag brukade gå till. Men nu när jag tänker på det så var det faktiskt ett tema att sen när jag bytade byggnad i sexan så hade jag ett hörn också utanför matsalen, typ utomhus, där jag satt. Och då så hade jag ett ritblock, så jag satt och ritade. Och sen så i högstadiet så fick vi vara inne på rasterna, så då så satt jag också och ritade. Och bara gömde mig från folk. Jag gjorde allt för att inte engagera mig i sociala situationer. För att jag kände mig som en börda för andra människor. Och jag kände mig liksom absolut... att jag inte fick lov att vara med de coola. Liksom, det är så konstigt egentligen. Men det är en sån otrolig norm. Liksom att man inte bara kan gå fram och prata med vem som helst. Jag kommer också ihåg att jag gick på danslektioner. Också under de här åren, speciellt i början av grundskolan, lågstadiet och mellanstadiet, så gick jag på danslektioner. Och jag tyckte jättemycket om att dansa, men jag vågade inte uttrycka mig. Liksom jag gjorde så små rörelser för att jag vågade inte ta plats. Och jag kände mig verkligen också det här, jag är inte välkommen här. Och det fanns liksom de coola i dansklassen som var så här supercoola, supersociala, så bra på att dansa. Och jag bara, de är så coola. Men sen när det blev vattenpaus, vi skulle gå och dricka vatten, typ så här 5 minuter paus i danslektionen. Så kommer jag ihåg varje gång jag tyckte det var så fruktansvärt. Det var plågsamma 5 minuter för mig. Liksom, jag kände bara, jag vill inte vara här. Jag vill bara att den resten ska ta slut. Snälla, nu. Jag stod alltid vid fönstret själv. Och kollade ut genom fönstret. Och låtsades liksom att jag hade någonting viktigt att tänka på. Låtsades se så här jätteintresserad ut av allting som hände där ute. Och att jag var typ helt fine med att stå och dricka vatten själv. Men samtidigt så hörde jag bakom mig hur så här de coola stod och pratade tillsammans och skrattade liksom och pratade om så här deras fantastiska liv, lät det då från mina öron liksom, hur många vänner de hade, hur bra de var på att dansa, hur självsäkra de var. Självsäkra människor är också alltid någonting som jag har, folk som jag har sett upp till väldigt mycket och tänkt, jag kan aldrig vara självsäker. Men kolla på mig idag, jag är självsäker, jag har gudlig självsäkerhet, för jag vet att Gud älskar mig, så det befriade mig. Precis, där har vi nyckeln. När jag fick upp ögonen för att Gud älskar mig. För att det var djävulen alla de där åren som hade försökt ljuga och komma och stjäla min identitet. Och säga att jag inte är älskad, att jag är, vad heter det, föräldralös. Inte liksom bokstavligt talat, men, eller inte fysiskt, men typ andligt föräldralös. Ja, exakt.
Så kände jag mig. Jag kände liksom som att ingen brydde sig om mig. Där har vi någonting också som verkligen markerade mitt liv. Jag kände verkligen det starkt. Ingen bryr sig om mig. Men när jag fick upp ögonen för att Gud älskar mig. Det var då allting förändrades för mig. Och det var då mitt hjärta började helas. Från allt det här traumat. Gud började komma in i mitt hjärta. I det här sårbara området som jag hade gått runt och burit på. Det sårbara området, Guds kraft och Guds kärlek. Jag släppte in honom där i det området djupt inom mig som jag hade hållit gömt under alla de här 12 åren då. Och då så kom han med sin fantastiska kärlek och började hela de såren som hade skapats genom alla de här åren i grundskolan och gymnasiet och så vidare. Ja, jag vill också säga att på de där danslektionerna att jag verkligen kände jag kände det gjorde ont i mitt hjärta. Liksom, det var som att jag utsatte mig själv för tortyr. Varje gång det var rast, och jag accepterade djävulens lögner att jag inte var välkommen, att jag var konstig och att jag inte förtjänade att bli älskad. Basically var det han sa till mig. Och det var samma i gymnasiet. I gymnasiet så kände jag mig lite mer fri för att jag fick hålla på med musik och det var det jag tyckte var jättekul. Men samtidigt, när rasterna kom så kände jag det var så tufft. Och jag visste aldrig vad jag skulle prata om och jag kände mig alltid liksom så här, jag alltid övertänkte alltid allting som folk sa och bara, nej, sa jag någonting fel nu? Är de sura på mig? Tycker de jag är konstig? Jag kände verkligen att jag behövde prestera för att vara en perfekt vän. Och vara liksom, ja, perfekt. Helt enkelt perfektionism. Men idag istället så är jag fri från det. Och jag vet att Gud har skapat mig perfekt med de egenskaperna som jag har. Och jag kan verkligen slappna av när jag är med människor och jag behöver inte... Liksom, för innan var det också att jag ville ha bekräftelse från människor. Jag ville ha kärlek för att jag kände verkligen att det var någonting som saknades. Liksom, jag djävulen ljög och jag trodde på de lögnerna att jag inte förtjänade kärlek. Men jag kände liksom, jag var så utsvulten på att känna kärlek. Jag liksom bara, jag behöver någon som älskar mig. Jag behöver någon som lyssnar på mig, som uppskattar mig, som har tid för mig. Precis. Så jag kämpade mycket med det i gymnasiet. Och sen vidare på folkhögskola så var det mycket med också. Jag kände mig inte välkommen på rasterna och vid matborden. Matborden är... Jag har inte bra minnen från matborden i gymnasiet. Eller jo, i gymnasiet. Men folkhögskola som jag gick efteråt. Det var tufft för mig. Det var okej, jag måste vara social. Och liksom jag ville bara springa iväg till mitt rum och gömma mig typ basically. Så, har lite ljus här. Men för att sammanfatta liksom vad det var för psykisk ohälsa som jag kämpade med. Så var det mycket depression. Jag kände mig tung. Jag kände mig avvisad. Jag hade ångest. Jag hade panikattacker från de här irrationella rädslan som jag hade för blod och läkare och ambulanser och sånt. Och jag hade traumatiska upplevelser när jag blev triggad till att gå in i panikattack, till att få så här uppleva ångest, bli helt spänd inombords, fight or flight, jag vet inte vad det heter på svenska, men jag gick in i det typ dagligen, alltså helt ärligt talat. Jag var på spänn hela dagarna, för att det var inte bara det här med sociala kampen, utan det var även liksom rädsla och panikattacker som jag kämpade med samtidigt. Så det kändes väldigt tungt. Det kändes som jag hade mycket att bära på, och liksom för att lägga till det så var jag också förvirrad hela tiden. Jag kunde inte tänka klart. Jag kände mig så glömd av Gud. Jag kände mig så oviktig. Ja, precis det som jag har sagt. Och jag ville bara bryta mig loss liksom. Och det är inte så att jag hade liksom inga bra dagar alls. Det är klart att man har bra dagar, det är klart att man ler, det är klart att man skrattar, det är klart att man har kul med vänner ändå, liksom man har bra samtal. Absolut, liksom jag hade musik, vi hade konserter, det var superkul. Men det var alltid i bakgrunden, den här psykiska ohälsan. Och liksom, ja,
det är verkligen psykisk ohälsa kan typ definiera mitt liv. Den mörka delen av mitt liv var verkligen psykisk ohälsa. Men sanningen är att psykisk ohälsa har en andlig orsak. Det var demoner i mig som talade de här rösterna som jag hade låtit komma in i mig. Jag visste inte auktoriteten som vi hade. Och det är bara Guds kraft som kan bli av med det helt. Liksom ingen medicin för ångest eller depression hade kunnat hela mig. Utan det är bara Guds kraft. Det är bara Guds kraft som kan befria dig från psykisk ohälsa. Och det är inte Guds vilja heller att någon har psykisk ohälsa. Han vill befria dig. Och han kommer att befria dig idag. För att jag har äran att få be för dig sen i slutet av den här videon. Så sen när jag var på en folkhögskola. Men sen så bytade jag folkhögskola till en annan. För att jag... Ja, varför gjorde jag det egentligen? Jag kände bara att jag ville ha något nytt. Jag ville ha något annat. Jag flydde. Jag spenderade hela min uppväxt. Hela min yngre ungdom. Med att fly. För att jag ville må bra. Så jag tänkte att det löser sig när jag flyttar. Det gjorde det inte. Det enda som löste det var att möta Guds kärlek. Så då så gick jag på en annan folkhögskola. Men när jag hade gått där i en termin så kände jag verkligen att okej, nej. Det var så att jag hade en panikattack inne på ett konstgalleri. När jag svimmade en gång. Och sen så svimmade jag en gång till på det. Två gånger i rad liksom. Och det såg ut från min syster var med mig då. Och hon sa att det såg ut som jag hade typ ett epilepsianfall. Men det var liksom som att mitt ansikte togs över. Och jag såg inte ut som mig själv. Liksom mina ögon gick upp. Och hon sa att det såg ut som det var en demon som var... Att jag var besatt av en demon typ. Och det var sanningen. Och djävulen är livrädd för att vi kristna och Guds barn ska veta. Och människor i allmänhet ska veta att han finns på riktigt, att demoner finns på riktigt och att de inte är någonting att vara rädda för. För att Guds kraft är så otroligt mycket större än djävulen och han har liksom ingen chans mot Guds kraft som finns i oss. Gud har gett oss auktoritet av djävulen och idag så lever jag ett liv av seger och med så mycket frid och så mycket glädje. Men jag hade då den här panikattacken på ett konstgalleri. Och de ringde ambulansen och jag blev typ intvingad eller starkt rekommenderad att jag skulle gå in i ambulansen, följa med dem till sjukhuset. Och jag hade fobi på riktigt för sjukhus och ambulanser och allt sånt. Så jag kände mig typ bortförd och typ kidnappad av en ambulans. För att de spände ner mig i ambulansen. Jag fick ligga på en sån här säng och de så här spände ner mig. Tog mitt blodtryck, gav mig ett sånt där sjukhusarmband. Och jag bara, vad är det som händer? Det kändes som jag var typ i någon alternativ verklighet. Och allting bara gick så snett. Och jag kände mig så övergiven av Gud i det ögonblicket. Men sanningen är att det var bara djävulen som lekte med mig. För att jag inte var utrustad. Jag var inte utrustad som en kristen. Jag visste inte att djävulen fanns. Så jag kunde inte kämpa tillbaka. Jag kunde inte kämpa och ha seger. För att jag visste inte liksom... Men idag så har Jesus befriat mig. Hur som helst, så den här händelsen ledde mig till att verkligen ifrågasätta allt. Jag bara, var har jag kommit i mitt liv? Jag hade planerat att bli en cellist. Men det var ju uppenbart att det blev så uppenbart för mig i det ögonblicket att musik kommer aldrig att räcka. Musik kommer aldrig att hela mig. Eller att liksom kompensera för paniken och ångesten och depressionen och avvisningen som jag kände. Jag ifrågasatte allting, jag satte mig ner och bara, jag måste göra någonting. Jag måste göra någonting radikalt. Jag behöver söka Gud som jag aldrig har sökt honom innan. Så jag googlade på nätet efter bibelskolor som inte var typ tråkiga teologiska bibelskolor utan någonting lite mer levande. Och jag hittade en som var i 5 månader så jag åkte dit och det var då som Gud började jobba med mig och visa mig att han var god och att han älskade mig. Men sen efter den här bibelskolan var slut så kände jag verkligen att jag behövde söka Gud mer. Jag hade inte hittat det jag hade letat efter. Och det var då som Gud ledde mig till en YouTube-video som kom upp på mitt feed-flöde av en kvinna, Apostle Catherine Crick, som är pastor för Fivefold Church
i Los Angeles, USA. Som nu är min kyrka som jag har varit med i snart 3 år. Prisa Gud. Åh, oh, jag är så tacksam för den här kyrkan. Men nu som helst så kollade jag på den här videon och jag blev helt chockerad för att jag såg Guds kärlek genom henne. Och jag har liksom sättet som hon pratade på om Gud kändes så naturligt och så äkta. Och jag blev så nyfiken, bara vad är detta för någonting? Och sen utöver det så såg jag att i slutet av hennes predikan så började hon be för människor. Och jag såg demoner bli utdrivna ur människor genom Guds kraft. Och jag bara, vad är detta? Vad är detta? Och det var då som jag lärde mig att Gud är en Gud av kraft. Och det var då som jag lärde mig att det finns hopp för mig. Att Gud ville befria mig från depression och ångest. Och liksom genom hennes undervisning. För att grejen är att apostlar och profeter. Men speciellt apostlar ger oss den undervisningen som vi behöver. Av de femfaldiga tjänstegåvorna som finns i apostlagärningarna i Bibeln. Och de liksom apostlarna bär mycket på liksom att utrusta oss troende. Och vi behöver den här undervisningen för att vara starka, för att ha seger över djävulen. För att sanningen är att djävulen finns och han attackerar alla i hela världen attackerar han. Men vi har seger genom Jesus. Men vi måste vara medvetna om att djävulen finns och vi måste vara medvetna om vilket sätt han kommer försöka komma på. Så att vi kan enkelt och med glädje och frid bara besegra honom med hjälp av Guds kraft och auktoritet som han har gett till oss. Så det började jag lära mig när jag var så nyfiken liksom när jag såg de här YouTube-videorna med apostel Catherine Crick. Och jag bara kollade på henne mer och mer och mer. Och alltså sen den dagen, 1 oktober 2021 tror jag det var någonstans i den vevan. Sen den dagen har jag aldrig slutat kolla på hennes videos. Jag kollar fortfarande och jag kollar på alla lives i veckan. Och jag har bara, Gud har tagit mig från härlighet till härlighet. Han har förvandlat mig, han har gått över, långt över min förväntan. Över vad jag trodde att frihet skulle se ut som. Och han har fyllt mig med ett nytt syfte. Han har gett mig ett nytt hjärta. Han har gett mig nya tankar. Han har helt rustat om mig på insidan. Förvandlat min insida. Vänt hela mitt liv upp och ner. Vänt alla mitt hjärtas önskningar upp och ner. Nu så vill jag bara ha hans vilja. Och jag vill bara tjäna honom och jag vill se andra människor bli befriade precis som jag blev befriad. Så från 2021 till 2022-23 så befriade Gud mig i lager. För att i början så var jag rädd. Jag vågade inte riktigt tro att Gud ville ha detta för mig i och med att den här avvisningen var så stark över mig. Så vågade jag inte riktigt tro att Gud faktiskt älskade mig. Och att han faktiskt ville befria mig. Och att han faktiskt såg mig, personligen mig. Men eftersom tiden gick. Och efterhand som jag fortsatte kolla på apostel Catherines videos. Så förlorade djävulen varje gång jag kollade på en sån här video. Så bröt hans lögner av mig. Hans lögner som hade försökt hålla mig bunden. Att jag aldrig skulle bli fri. Att jag inte var värdig frihet. Att ingen älskade mig. Att jag inte var värdig av kärlek. Alla de här lögnerna bröts av mig. När jag fortsatte kolla på de här videorna. För att Gud arbetar genom människor. Det är så han verkar. Och det är så han har verkat genom hela Bibeln. Och det är så han verkar idag också. Så genom apostel Catherine så tog jag emot Guds kärlek. Jag såg Guds kärlek i hennes ögon. Och nu har Gud förvandlat mig också så att jag känner att Guds kärlek är i mig också för andra. Och det är helt fantastiskt. För det hade jag inte innan. Jag kunde inte älska människor innan. För att jag var så tyngd av mina egna problem. Men Gud befriade mig. Video efter video. Lögn efter lögn. Försvann. Och jag blev mer fri. Och jag lärde mig hur vi som kristna liksom vandrar i auktoritet. Och allt sånt. Så all ära till Jesus. Idag är jag helt fri. Och jag kan säga det med ett stort leende på läpparna. Och med ett hjärta fyllt av glädje och frid. Och genuinitet. Liksom autentiskt säga att jag är
100% fri idag. Jesus har förvandlat mig. Djävulen har förlorat i mitt liv. Han har förlorat greppet om mitt liv som han desperat försökte hålla fast vid. Han har förlorat, och jag deklarerar att han har förlorat i ditt liv idag också, för att du har hört sanningen. Jesus älskar dig och Jesus vill befria dig. Och jag är så ärad att jag fick dela mitt vittnesbörd. Jag är så tacksam för Guds kraft. All ära till Jesus. All ära till hans namn. Det är bara hans kraft som har gjort detta. Jag har inte gjort ett skvatt för att befria mig själv. Det är bara Jesus som har gjort detta. Jag kommer också ihåg att mina föräldrar tog mig till ungdomsomtagningen för att prata med typ någon psykolog eller någonting sånt. Och det var det konstigaste jag gjort i mitt liv. Det hjälpte inte alls. Det hjälpte inte alls. Jag kände mig så bra. Vad gör jag här? Vad är detta för någonting? Alltså helt på riktigt. Det var bara Jesus. Bara Jesus kan befria. Så det är min berättelse. Prisa Gud. Och jag vill be för dig nu. Om det är så att du kämpar med mental ohälsa, så vill Jesus befria dig, som du nog har förstått ifrån denna videon och från detta vittnesbördet. Gud älskar dig så mycket. Du är så älskad. Du är så värdefull. Åh, du är så värdefull i Guds ögon. Du är så unik och du är så viktig. Du är så älskad och så viktig, och Gud älskar dig så otroligt mycket. Det är bara, mitt hjärta är bara fyllt av Guds kärlek för dig just nu. Du är en sån vacker skapelse av Gud. Du är en sån vacker människa. Gud har så goda tankar om dig. Han har en ljus framtid för dig. Han har goda planer för dig. Han är inte ond. Han vill inte skada dig. Han vill rädda dig. Han vill komma i kraft just nu och dra ur dig ur hålet som du kanske är i, med psykisk ohälsa eller vad det nu kan vara. Så jag deklarerar just nu att all ångest måste lämna dig nu i Jesus namn. Varje ande av depression, av ångest, av panikattacker, av autism, av ADHD måste lämna dig nu i Jesus namn. Ut nu. Bli fri nu i Jesus namn. Jag deklarerar komplett frihet över dig i Jesus namn. Och jag deklarerar just nu att Gud ska fylla dig. Må du bli fylld av Guds frid och Guds glädje och Guds kärlek för dig nu i Jesus namn. Jag deklarerar att bli fylld och ta emot liv i överflöd nu i Jesus namn. Jag välsignar dig, jag välsignar ditt liv. Jag talar välsignelser över din familj. Ta emot allting som du behöver. Ta emot den kärleken som du behöver från Gud nu i Jesus namn. Må du bli fylld av Guds kärlek, fylld till överflöd av Guds kärlek. Må du ha en upplevelse av hans kraft just nu. Och må du uppleva hur otroligt mycket han älskar dig. Han älskar dig som du var den enda människan i det här universumet. Gud har en sån stark kärlek för dig. Du är så otroligt viktig. Du är så otroligt vacker. Du är så underbart och värdefullt och magnifikt skapad av Gud. Och han ser på dig just nu med ögon av eld. Fyllda av eld och kärlek för dig. Och han har kommit och räddat dig idag. Tack Jesus. Halleluja. Jag välsignar dig. Gud välsignar dig.